och välkomna tillbaka till min kanal. Så det jag har här framför mig är sushi och jag har faktiskt gjort den här själv. Så den är inte så jättefin. Det var några av dem som sprack. Men idag så tänkte jag att jag ska äta sushin och så ska jag svara på några av era frågor som ni har fått ställa på Instagram. Alltså de här faller ju sönder innan jag ens har hunnit göra någonting med dem. Jag får typ aldrig till sushi-riset. Det var god smak i alla fall. Okej, men om vi drar igång med första frågan. Hur mår du? Jag mår helt okej. Det är helt klart bättre nu än vad det var liksom för ett år sedan med den här perioden. Alltså sorry om jag kommer behöva äta vissa bitar med händerna. Nej! Skit! Alltså, men ja, alltså mitt humör går väldigt mycket upp och ner. Jag är ju alltid väldigt energilös och jag är så trött på det. Och just nu är jag väldigt stressad för att jag har mycket att göra i skolan och jag har mycket att göra på jobbfronten. Och jag har väldigt lite tid. Det blir lite så här halvproblem med den här skolveckan för att vår lärare var sjuk. Och så ska vi försöka ta igen det och det finns egentligen ingen tid att ta igen det och... Ja, så det har blivit lite så här väldigt stressigt. Men förhoppningsvis så får jag ihop allting och att allt blir bra ändå. Och sen så är jag lite så här halv nere för att... Alltså jag har ganska mycket problem med skolan när det kommer liksom till koncentration. Alltså jag har jättesvårt att koncentrera mig. Det är bara skitjobbigt. Inte så mycket när det liksom är distans hemma. Då funkar det väldigt bra. Men när jag är i skolan och sitter på lektioner så... Alltså jag kan typ inte koncentrera mig. Och det är skitjobbigt för jag hänger ju liksom inte med. Och jag hatar liksom det. Så blir det bara så att jag behöver typ ta igen grejer senare. Och då tar det längre tid. Så ja, det är jag inte så jätteklad över. Men annars så är det liksom helt okej. Vad drömmer du om? Jag kan absolut inte äta småbitar av de här. Utan jag måste köra in hela biten i munnen annars faller den sönder. Om jag så här får spisa ut lite och drömma någonting väldigt overkligt om jag typ hade haft full tillgång till massa pengar som jag inte har, så skulle jag verkligen vilja köpa antingen ett funkishus eller en funkislägenhet och som liksom är helt original och få lov att renovera och då liksom renovera på det sättet att jag liksom behåller alla gamla detaljer och liksom tidstypiska grejer som redan finns där. Men renovera dem, gör en upgrade på allting. Om jag exempelvis hade behövt byta ut köket så hade jag köpt ett nytt funkiskök liksom och kunna åka på massa second hand och köpa möbler som liksom passar in i tidseran och ja, alltså bara så här få göra om det från grunden. För jag är så här, alltså jag älskar verkligen så här funkisstilen. Jag tycker det är så fint. Och alltså det hade varit så kul att göra något sånt. Ska jag våga på mig en så här? Vad pluggar du? Jag pluggar digital content designer. Alltså skitkul utbildning verkligen. Det är perfekt för mig. Det är precis det här jag har liksom velat göra hela tiden. Det är det jag är intresserad av och ja, alltså det är verkligen jätteintressant. Nu har jag ju inte pluggat så himla länge, det blir typ 4 veckor. Men än så länge så är jag alltså så himla nöjd med mitt val. Ja, alltså jag har lärt mig så mycket bara på den här korta tiden. Så himla mycket. När började du med YouTube? Alltså jag började med YouTube för så himla många år sedan. När jag var 12, det är 12 år sedan. Ah, gud! Men då började jag lägga upp saker på den här YouTube-kanalen och sen i alla de här 12 åren så har jag ju liksom lagt upp saker på den här kanalen lite från och till. I vissa perioder har jag varit jätteaktiv och lagt upp massa saker. Och vissa perioder så har det kanske gått 2 år där jag inte har lagt upp någonting alls. Vilket inte är så
bra, för det är inte bra för ens kanal. Som ni säkert förstår, alltså mycket händer på 12 år, och särskilt mellan åldern liksom 12 till 24. Det är liksom mycket däremellan som händer som gör att man kanske inte kan lägga ner så mycket tid på att göra YouTube-videos i perioder. Och det är också väldigt stor skiftning i vad jag kanske gjorde då och vad jag gör nu i mitt innehåll. 12 år, det är ganska lång tid. Det känns ganska sjukt. Får du CSN eller hur försörjer du dig? Jobbar du? Kram. Just nu får jag inget CSN. För något år sedan så påbörjade jag en utbildning. Och det var absolut inte min grej. Hatade det från dag ett. Förstår inte varför jag stod ut mer än en dag. Skulle hoppat av redan första dagen. Men ni vet, alltså man har ju alltid den här pressen på sig att om man påbörjar någonting och inte fullföljer det så har man misslyckats. Men alltså det stämmer inte. Det är mer ett misslyckande att påbörja någonting, känna att det här är absolut inte min grej, fullfölja det och sen behöva jobba med någonting som man absolut inte vill. Alltså det är mer ett misslyckande än att inse att nej, det här är absolut inte min grej. Skita i det och gå vidare och göra något annat. Men så tänkte inte jag då. Jag stod ut i 3 veckor. Fram tills jag kom ut på praktik. Och efter den praktikdagen så kände jag bara, alltså jag kan inte gå hit här igen. Alltså jag vill inte sätta mig i fot på den här platsen. Jag klarar inte av det. Så då valde jag att hoppa av. Och eftersom jag då hoppar av, så enligt CSN har jag ju inte klarat av mina studier. Så då måste jag läsa in de här poängen. Sen så behöver skolan skicka in något extra. Så CSN kan säga att jag har klarat mina studier och därefter kan jag få CSN. Men jag har ju beslutat mig för att jag har bara ansökt om studiebidraget. Så jag får bara studiebidraget och jag tar inget lån. Jag har inte riktigt så här koll på hur mycket studielånet eller studiebidraget är. Typ 3000 någonting, något sånt. Utöver det så jobbar jag och jag jobbar med mina sociala medier. Och än så länge så fungerar det jättebra och jag tror att det kommer fungera bra hela min studieperiod. Det blir nog bara lite tuffare när jag ska ut på praktik. Så vi får se hur det går då. Men jag tror att det kommer funka bra. Och ja, det är så jag har valt att göra. För att jag vill inte ha något lån. Jag vill inte gå och betala tillbaka på ett lån senare. När jag är färdig. Och eftersom jag har möjlighet att göra på det här sättet, så tycker jag att det känns bättre att skita i lånet helt enkelt. Nu ska jag ta den här sista som jag behöver äta med fingrarna. Ska ni skaffa fler djur? Och det har vi faktiskt tänkt att vi ska göra. Vi skaffar en till katt. Men det blir om något år. För att vi har tänkt att i så fall när jag har pluggat färdigt. Och så får vi se hur det blir med vad jag kommer jobba med. Hur mina arbetstider kommer att vara. Hur mycket jag kommer att vara hemma och sånt här. Och även liksom, vad kommer Sebbe jobba med? Alltså man vet inte vad som händer. Alltså det kan hända mycket på 2 år liksom. Och så vill vi också liksom så här skaffa katten i samband med att kanske antingen att vi båda eller någon av oss kan ta semester. Och liksom kunna vara med katten då en längre period så att den känner sig trygg. För vår tanke är ju att vi ska skaffa en kattunge och vi ska adoptera en kattunge. Då tycker jag att det känns bättre i alla fall att man har gott om tid att kunna liksom knyta ett band med katten och inte lämna den ensam länge, och att man också så här kan hålla koll på hur funkar det med de andra katterna. Men vi har pratat om det och vi kommer troligtvis skaffa en tredje katt, för att vi känner att det hade varit bra för både Siri och Selma. För Siri är väldigt så här lekfull, hon vill leka mycket, hon är mycket på Selma. Selma är inte lika glad i att leka. Då tror vi ju att om vi skaffar en till katt så kan den kanske lite mer leka med Siri och Selma får lite mer egen tid. Sen vet man ju inte om det blir så eller inte, men vi hoppas det i alla fall. Just det, om ni undrar vad som är i sushibitarna så är det gurka, avokado och sen så har jag gjort sån här omelett som man brukar få ovanpå sushin. Och sen så tog jag på lite sriracha på toppen.
Vad pluggade du innan? Ska jag dra igenom allting jag har studerat? Det kan jag göra. Jag har gått grundskolan som alla andra. I gymnasiet så läste jag estet, bild och formgivning. Sen så har jag, alltså jag har ju så här, eller innerst inne har jag vetat vad jag velat göra. Men jag har inte vågat satsa på det. Så jag har ju egentligen bara så här velat fram och tillbaka. Trott att saker har skulle passa mig när de absolut inte har gjort det. Försökt intala mig själv att det här är jättebra för dig när det verkligen inte är det. Ett år efter jag hade slutat gymnasiet så skulle jag påbörja en utbildning. Jag kom in i Växjö till medicinsk sekreterare och det tänkte jag läsa. Men så var det så här, alltså jag hade ett jobb. Jag tyckte om det jobbet ändå. Det var nice att ha pengar, så jag sket i det. Jag började inte. Sen så sökte jag utbildning här i Helsingborg och i Lund till tandsköterska när vi hade flyttat hit här. Jag kom in på det, jag påbörjade, som jag sa innan, gick 3 veckor och sen klarade jag liksom inte av att fortsätta det för att det var så jävla tråkigt och absolut ingenting jag ville göra. Efter det så sökte jag faktiskt en utbildning på skolan som jag går på nu. Och då sökte jag webbkommunikatör, tror jag det heter. Och jag skulle börja den utbildningen. Men där var jag ändå lite så här in och nosade på vad jag typ skulle vilja göra. Och jag sökte egentligen, alltså jag sökte den här utbildningen efter ansökningarna hade stängt. För att jag hatade mitt jobb, jag ville bara komma därifrån, jag bara ville göra någonting annat. Och det kändes ändå som att, men det här är nog någonting för mig. Så jag sökte det, jag kom in. Dagen innan jag skulle börja så kände jag bara, alltså jag kan inte göra det här, jag klarar inte av det. Så jag påbörjar aldrig det. Och det är jag liksom jätteglad för nu idag, för jag tror inte att det hade varit någonting för mig. Det är alldeles för icke-kreativt och alldeles för mycket typ skrivande. Så då bestämde jag mig för att söka utbildningen som jag går nu, digital content designer. Och det är ju det som jag har sagt innan, det är det jag alltid typ har velat göra. Och det har liksom så här, det har känts bra hela tiden. Det har inte varit en konstig känsla i magen, utan det har känts som att det här kommer vara bra. Första dagen i skolan var liksom, jag kände inte, det kändes inte konstigt, det kändes bra och det har fortsatt att kännas bra och det har inte, det är liksom, ja, alltså magkänsla är ju typ det bästa man har. Man ska alltid gå på sin magkänsla, för magkänslan har alltid rätt. Jag litar på min magkänsla till 100% nu för tiden. Men ja, alltså, ja, som sagt, alltså jag tycker det är jättekul det jag pluggar nu. Jag fick också en fråga här som hänger lite ihop kanske med föregående fråga. Vad har du haft för jobb? Och jag har haft ganska många jobb. Jag har haft så här standard sommarjobb innan jag slutade gymnasiet. Och sen efter gymnasiet, direkt efter, så började jag jobba inom vården. Och då jobbade jag på ett äldreboende. Och var där i typ 10 månader. Sen efter det så flyttade jag och började jobba som truckförare på IKEA. Och där var jag i typ 10 månader till. Och sen så behövdes inte jag där mer, så jag fick inte fortsätta. Och då började jag jobba som truckförare på Nibe. Hade en ganska traumatisk upplevelse där, för att jag blev trakasserad av en kollega och det var inte så jättekul. Och det var heller inte så jättekul för att typ ingen, min chef trodde inte riktigt på det jag sa. Så det var en ganska jobbig upplevelse. Och eftersom folk inte riktigt trodde på vad jag sa, så var det jag som inte fick lov att fortsätta att jobba där. Vilket också var jättejobbigt, för liksom man har varit med om en jobbig sak, man försöker förmedla det till sin chef och så här, och så tror man inte riktigt på mig och så är det jag som straffas när det är jag som inte har gjort någonting fel. Det var också i samband med det här som jag liksom började må jättedåligt. Vilket är fullt förståeligt, för liksom ingen ska behöva gå igenom någonting sånt. Särskilt inte på en arbetsplats. Så då började jag jobba som maskinoperatör på ett företag. Och det var astråkigt. Alltså tråkigaste jävla jobbet jag haft någonsin. Alltså om jag hade hamnat i det, nej, alltså jag hade aldrig kunnat ha ett sånt jobb igen. Alltså det funkar inte. Usch, jag bara stod där. Bara gjorde samma jävla monotona jobb. Dag ut och dag in. Det kändes som dagarna var
24 timmar långa, alltså arbetsdagen då, även fast det var 8 timmar. Alltså det var så tråkigt. Och jag bara kände hur bara, alltså jag bara förlorade alla mina hjärnceller typ. Jag klarar inte av det. Det funkar för vissa människor, men för mig, det går inte. Men jag sa upp mig därifrån, vi flyttade till Helsingborg och jag började jobba som blandningstekniker eller blandningsoperatör, vad man nu vill kalla det, på Maria Nila, och jag tillverkade hårprodukter. Alltså det var ändå ett helt okej jobb, alltså själva jobbet i sig var ett okej jobb. Jag hade helt klart, jag tror nog att om det hade varit under andra omständigheter så hade jag kunnat jobba där i några år innan jag liksom så här kände att jag kanske behövde gå vidare. Men eftersom arbetsplatsen i sig var mindre bra, jag var inte den enda som tyckte det, så kände jag ju att jag ville bort därifrån fort som fan. Och sen sa jag upp mig därifrån och efter det så har jag jobbat typ, det blir nog ett år, med mina sociala medier. Och sen då började jag plugga. Jag har ändå testat på, alltså massa jobb. Men tyvärr så har det varit så för mig att jag har bara så här insett vad jag absolut inte vill jobba med. Men så kan det ju också vara. Du ser, ska jag inte spilla överallt. Vad kan man arbeta med? Vad vill du om man tänker på det du studerar? Det är ju en väldigt bred utbildning. Man kan ha många titlar efter utbildningens slut. Om jag går in här och läser på skolans hemsida. Efter examen kommer du bland annat att kunna arbeta som digital content designer, webbdesigner, digital designer, interaktionsdesigner, grafisk designer, mobila plattformar, motion designer. Det är liksom väldigt mycket. Någon som jag kommer vara när jag är klar behövs inom alla branscher, på i princip varenda företag. Både privat och inom kommun och landsting. Så det är ju väldigt, väldigt brett vad man kan göra när man är färdig. Och på ett sätt så är det ju liksom jättebra. Och på ett sätt så är det också lite jobbigt för att det är väldigt svårt att kanske så här, om man inte redan vet vad man vill bli. Vad man ska fokusera på och vad man liksom ska söka sig till. Jag själv vet inte riktigt. Jag känner att kanske det är någonting som man kommer kunna mer, alltså leda sin riktning, vad man skulle kunna tänka sig att vilja göra under utbildningens gång, och särskilt också när man är ute på praktik. För då kan man ju verkligen så här inse liksom, det här tycker jag är roligt, vill göra, det här är absolut ingenting för mig. Alltså jag hade väldigt gärna velat fortsätta med mitt egna företag som jag redan har och utveckla det. Men sen samtidigt så hade jag också velat jobba på ett företag i kanske något år och få massa kunskap där. Men jag hade tyckt det var kul att typ göra reklam, är jag ganska mycket inne på att, ja men ni vet, reklamblad. Typ så här som ICA skickar ut, reklam i busskuror och sånt som man ser. Alltså hålla på med sånt, det hade jag tyckt var jättekul. Det tycker jag är väldigt intressant och någonting som jag tycker, men gud. Och det är någonting som jag tycker är kul att göra även nu. Jag är också väldigt intresserad av produktdesign. Alltså typ förpackningar och hur produkter ska se ut. Det hade varit skitkul att jobba liksom kanske inom mer ett skönhetsföretag och göra sånt här. Men det hade också varit skitkul att jobba typ på Skånemejerierna och designa deras mjölkförpackningar. Alltså så, det finns ju så himla mycket man kan göra. Men det är liksom bara så här det jag har tänkt på att jag kanske hade tyckt var roligt. Men det hade också varit skitkul att typ jobba på IKEA igen. Men att jobba med att kanske göra katalogen eller mail som skickas ut. Alltså det finns så mycket man kan göra. Samtidigt så är jag också jätteintresserad av att liksom jobba med rörlig bild. Att filma och klippa videos och alltså videoredigering. För det tycker jag är kul. Det är ju därför jag håller på med YouTube. Och jag hade också tyckt det var skitkul att typ vara anställd på ett företag för att bara göra, att bara typ sköta sociala medier. Att kanske sköta Instagram.
att liksom planera allt material som ska läggas upp, att både fota, filma, redigera. Och jag tänker typ så här, jag hade också tyckt det var roligt att när jag blir äldre, kanske när jag är 40 plus, att jobba som art director. Det hade nog också varit väldigt roligt. Men det känner jag att det är typ någonting sånt som jag hade velat göra, alltså senare i min karriär. När jag liksom har väldigt mycket kunskap bakom mig och kanske testat på massa olika branscher och lärt mig väldigt mycket och känner mig väldigt säker i min yrkesroll. Men jag vet ju i alla fall att jag kommer inte vara en sån här person som gör samma sak resten av mitt liv liksom. Utan jag kommer vilja utvecklas, jag kommer hela tiden vilja lära mig nya saker, för det är det som får mig att liksom komma framåt och vilja göra saker. Det är det som motiverar mig. Så jag vill ju gärna testa på massa olika saker och göra massa olika grejer. Men jag känner ju liksom att jag har ju verkligen valt rätt och att jag kommer in i rätt område och i ett område där jag verkligen vill lära mig mer och vill utvecklas och också kan ta massa olika steg i vad jag vill göra. Enkelt svar på frågan så vet jag inte riktigt vad jag vill göra. Men ja, vi får se var det tar mig. Alltså min fot har somnat. Oh, gud. Så sushin går sönder. Alltså, jag ber om ursäkt för ljuset i den här videon. Men solen går fram och tillbaka mellan molnen och alltså jag kan inte hantera det. Men jag tror i alla fall att det får vara allt för alla frågorna. Tack så jättemycket till alla er som har ställt frågor. Och tack så jättemycket för att just du kollar på den här videon. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hej då!